Jag heter William Lindqvist och jag är 11 år. Jag testade utespel när jag var liten, sen så tänkte jag målvakt och då tyckte jag var roligare. När jag är 25 år så kommer jag spela NHL och jag kommer ersätta Henrik Lundqvist. Jag kommer komma till NHL för att jag tycker hockey är det roligaste som finns och jag kommer träna hårt. Den viktigaste egenskapen för att bli en bra hockeyspelare på sikt är ju intressen, inre motivation som jag ser det. Det är väldigt svårt att säga var den kommer ifrån, men någonstans så måste hockey kännas meningsfull. Oavsett om jag tränar 7 dagar i veckan eller om jag tränar 3 gånger i veckan, så det måste vara kul, det måste kännas meningsfullt. Och jag tror den kommer mycket från uppfostran, från värderingar hemifrån, men givetvis också från vår verksamhet. Jätteläge där för Stockholm att ta ledningen. Kanske var det främsta möjligheten för de rödklädda. Det är inte över ännu, det är mål! Det är 19.58 på klockan. Stockholm tar ledningen. Det var ju jävligt stort att avgöra TV-pucken faktiskt. Det har man drömt sen var en liten grabb. Det är ju många killar som kommer fram till när små grabbarna i Gnaget kommer fram och frågar vad är du som har avgjort TV-pucken. Det är jävligt kul att de kommer fram och frågar sådana grejer. Jag har alltid velat vara bäst och jag har alltid tävlat min brorsan också, en jävla vinnarskalle. Jag hatar att förlora. Så det är nog det som har gjort det. Mitt bästa minne från min skorskarriär var självklart när jag vann SM-guld. Det var lite roligt. Det var en faktiskt oväntad seger. Folk trodde att Sebastian Jensen från Malmö skulle vinna då. Men för jag låg ungefär 3-4 på rankingen i Sverige då. Och där var också mentalt. Jag hade ju ingenting att förlora. Så jag bara mentala styrkan och ge allt. Och jag lyckades och vann med en supermatch med 3-2. Och det var jättehäftig känsla. När du är pressad i olika situationer under matcher, spelar stora tävlingar, då är det viktigt att vara mentalt stark. Kunna tro på sig själv, våga spela sitt spel och verkligen köra på oavsett vad som händer. Om du inte har någon inställning eller vilja att kunna göra någonting, då kommer du inte lyckas. Så den är nog en av de viktigaste delarna att ha om man ska spela tennis på en högre nivå. För varje gång det går emot så måste du kunna ha viljan att kunna komma tillbaka och kämpa hela tiden. Mitt bästa minne från min karriär från brottningen är när jag vann en tävling i Göteborg. Soft Touch heter den. Det var Nordens största tävling. Och jag hade tränat väldigt mycket, offrat. Hade inte träffat mina vänner på flera veckor. Familjen hade offrat mycket för att jag skulle kunna träna och tävla. Upp till den här tävlingen och det gav resultat. Till slut. En förlängning av det här med motivation och drivkraften är ju den rent mentala biten som är oerhört viktig. Ska jag kunna bli en riktigt bra spelare på hög nivå så måste jag ha en mental ork och mental styrka att kunna ta mig igenom de här hindren som finns på vägen. Och det kan ju vara allt möjligt från träning till skador till allt tänkbart som kan hamna i vägen. Så att den rent mentala biten är ju oerhört avgörande. Mental styrka, det går igen i allt, inte bara i idrotten utan även i hela livet för övrigt och självklart i studierna. Och den mentala styrkan är oftast den som ligger till grund för en framgång hos en student här på skolan. Man kan träna sin mentala styrka på många, många olika sätt, men det enkla sättet att träna sin mentala styrka är att verkligen bestämma sig för att jag ska genomföra en uppgift. Jag ska gå från A till B och så gör man det. Man funderar inte så mycket annat utan man verkligen måste sätta det i verket. Man måste vara aktiv och det är väldigt enkelt att göra det exemplet. Jag ska gå från A till B. Det är en mental styrka att göra det. Jag ska gå härifrån till matsalen och så gör man det. Det är inte så svårt. Om man då använder den principen på alla de andra områdena så är det en form av mental styrka. Just nu så har jag precis kommit upp i AIKs damlag. Jag kör i högsta serien i Riksserien. Jag har fått speltid och jag strävar efter mer. Just mitt närmsta mål är nu att ta en plats i regionlaget och sedan kanske utöka till U18-landslag.
Ja, jag kommer lyckas för att jag har människorna runt omkring mig som hjälper mig i alla lägen och vet att det är det här jag vill och strävar efter. För vi människor är sociala, vi behöver hjälp av varandra. Utan hjälp av oss alla, både lärare och elever, så klarar vi inte att genomföra en utbildning och inte heller en idrott. Vi behöver hjälp av alla och vi tillsammans kan åstadkomma detta. För är man ensam så tror jag inte att man kan klara sådana här saker. Man behöver reflektera med andra om de här frågorna. Inom ungdomsidrotten idag så är det väldigt lätt att man glömmer bort den mentala träningen. Man tränar fysisk träning, man tränar sin specialträning. Och när man sen kommer upp i en viss ålder och så bestämmer sig till exempel för att gå på ett idrottsgymnasium, så gäller det att förbereda sig på rätt sätt. Det kan ju vara på grund av att man ska flytta hemifrån. Det kanske kan vara situationer som dyker upp på den nya orten. Med skador, med petningar och så vidare. Då måste man veta om att det är väldigt stort steg man ska ta. Ofta när man har kommit in på ett idrottsgymnasium så är man ju jätteglad förstås. Man har blivit uttagen på sina kunskaper, vad man då har gjort i sin specialidrott. Det är de lägena vi på Ability kommer in och erbjuder mental träning. Vi träffar personen 2-3 gånger i veckan i 2 månaders tid. Och därefter erbjuder vi även en mentor som de kan vända sig till när kursen är slut. Jag har en son som heter Pontus. Han har spelat hockey hela sitt liv. Har numera flyttat hemifrån och går på hockeygymnasium i Uppsala och spelar för laget Almtuna. Pontus bröt tummen i en match nyligen och jag tror att den mentala träningen han fick innan var oerhört viktig för honom nu för att komma igen och lyckas träna under den här tiden som han inte har fått träna på is. Så om du vill bli bäst i någon idrott, glöm inte bort den mentala träningen.